Det är dags att regera Sverige mot England semifinal. Oops. Da. Jag vill inte leva, Marcus, jag vill dö. Nationalsång. Den kan du. Nej. Du stänger inte av mikrofonen på sig. Nej. Du stänger inte av mikrofonen på sig. Nej, jag rör inte sig. Jo. Det kan bli väldigt svårt motstånd. Ja, om du ska ha motstånd mot scenen. Hej fan, det är väldigt stor motstånd. Ja. Du sa inte vad du kom så. Woohoo! Good luck, England! And Sweden! It's time to watch Marcus Ignis! Vi ska inte slå dem. Jo du, vi ska slå dem. Som du säger, om du säger du kan slå gräs så kan jag säga slå lag. Bright apps. Okej, white. From Burn. Kirby, jag vet inte vilka spelare det är på England. Utan Marcus, han är spelare. Det är det enda jag har koll på. Sånt. Woho! Ja. Aha, England börjar på det. Ser det så. Eller jag vet inte hur det funkar egentligen. Man hör inte vad de pratar. Nej. Jag kommer förmodligen krona det och klöver eller fan det är för något på det där. Jag baserar på vem som börjar, eller vänta. Och en börjar med boll och en börjar med vilken sida. Ja, det ser du sjuan eller vad du säger, tolv. Va? Ja. Max bara, va? Varför ska hon satt med henne? Ja, Marcus, har du med? Många är skeptiska med det här starten. Ja, men vi får se. Ja, vad tycker du då? Som du... Ser du? Alltid Volkswagen. Alltid Volkswagen. Man tar aldrig en liknande Volvo bil, bara Volkswagen. Det sponsrar, du vet. Hela fotbollen är sponsrar. Star Wars sponsrar allting. Och de är mest säljande bil. Förutom Toyota. Jag tror de är på andra plats som jag tänker efter. Eller ser ni? Officiellt. Sa jag inte räknat. Ja. Sen är det hur bra det är. Jag har inte kört en Volkswagen. Ja, man har också gjort det. Ja. Ja, är de så dåliga? Ja, du som sa det. Jag var mest av det Arne Church. Ja, finns det någon för dem av Volkswagen? Hon tycker det är bra. Kom igen nu! Nej, inte kom igen, usch! Jag vet inte. Nu snuskar du det, Marcus. Nej. Jo. England och Sverige, juhu! Let's begin! Woohoo! Bra, de börjar bara, som jag trodde. Om du gör första mål på mindre än en minut, Marcus, då är hoppet borta.
Medi! Nej. Där har vi det. Så! Nej. Åh! Oh! Ah! Vad så nära så. Ja. Men det kunde vara en bra start, men tyvärr. Första minuten, det är lite slarvigt från England. Inkast. Det är bra med en bra start, för att det behövs ju. Sen kan man... inte lugna sig såklart, men typ lugna sig lite grann så att man inte behöver stressa sig upp sig. Oj, nej, det var... Nej, det blir det! Åk! Ja. Tyvärr inte svensk boll. Nej. Fast det var någon som rörde sist, men jag har inte kopplat hur det funkar. Och det... Jag tror att det var Englands... Jag tror att det var Sverige som rörde... Att det Sverige som rörde... Nej, du sa England nu, så att, försök inte. Nej, det passar inte Sverige. Passar mer Marcus. Jo. Kom in! Farligt? Nej, bäst! Det är öppet där. Hon kan skjuta bara. Eller så väljer hon att passa. Skott, ta den! Misskommunikation från England där. Då har Sverige bollen. Men det var någonting konstigt där. Men så måste Marcus ha mutat. Kom igen nu! Laxmerius är alltid själv där, det är bra. Hon är alltid bäst själv. Men nu så kan hon bli stoppad, så hon måste tyvärr vänta på sina kamrater. Eller bli tagen. Ta bollen, man! Var lite envis nu! Nej! Ser du vad som händer? Ditt för Marcus med din lilla banan. Nej. Jo, du gav dem banan där. Vad säger du? Nej. Nej, lugna ner Marcus. Ja, Marcus, lugna ner dig. Ja, fast det var jag som skrek. Ja! Lindahl! Lindahl ska alltid vara nummer ett. Inte du alltså. Va? Lindahl ska alltid vara nummer ett, ja. Men inte du. Nej, det heter inte Lindahl. Jo, hon, du heter inte Lindahl. Det var det vi kom överens om. Nej. Jo, hej Lindahl. Linda Eriksson. Just nu är helt okej start. Ja, många är engelska fan också eftersom de är England som sagt. Det är skit på Marcus. Hörna. Nej, du är ingen hörna. Marcus är en hörna. Marcus hörde. Nej. Jo, wap. Jag hade ingen kraft. Jag tror det här. Nej, det var du som såg, inte jag. Mm. Så jag vet inte om du stämmer eller om du ljuger för mig liksom. Om du säger straff så är det inte straff. Jävlar. Kommer jag aldrig lita på dig mer. Åh, vad hände där Marcus? Jag såg inte. Nej, bland annat att det var England som nickade från inkastet. Nära, det här. Bara nicka. Det är det som... Ja, en boll som en basket. Det var lite fel vänder. Lindahl har jag hade koll på. Mm. Nej, det var du som hade koll på det, du. Du sa till Lindahl. Ta Marcus. Tydligen ska han ta dig när vi är för. Nej, nej. Ja. Eftersom du har folk kommer Marcus så hämtar jag dem. Nej, du! Jo, du. Vad var det därför du ville ha folk kommer? Nej. Du ville alltså stoppa en minimum och varje Jesper så. Åh, oh, fattsicka. Nej. Jo. Så om du är en gång till så stoppa in då. Nej. Jo, det blir så. Inte. Det gör vi visst så att. Nej. Jo, det blir ju nu så att. Som du har ändå. Du har ändå. Bra stark utav Marcus, ja.
Shoot! Ja, ingenting som händer där. Nej. Tyvärr fel pass. Eller fel pass var det, men det var lite för nära. Oh, bra! Nej, tyvärr. Oh. Nej, tyvärr. Ingen bara lägger längre. För hård. Nej, du är för hård. Han vet! Uh-oh. En fri där mitten. Oh! Bra! Aslani, ta det Aslani! Bakom dig Aslani! Oh! Jag såg inte ens heller exakt förutom att hon nu är det spel kanske ramlar ner. Nej. Eller drog hon? Ja, hon drog ner i handen. Får man inte göra, eller? Max bara, jo, finns undantag. Ja, men fan. Ouch. Det här gäller nog. Aslani! Nej. Det var för långt. Det som svenska spelar inte med bara. Nej, det var för hård också. Nej. Det är din boll så att du känner om det var för hårt eller inte. Nej. Det var det vi kom överens om. Nej! Det är din boll så att... Nej. Då varje gång det är svensk så är det alltid din boll. Du bara sa, del av matchen? Nej! Inte utanför, men bra. Kartusch! Bra! Bra passning där, det gäller bara att dra henne i håret, fan det får man inte göra. Tyckte hon drog henne i såna. Som helst, nej det får man göra. Nej, det där håret vet jag inte. Det ser ut som om hon drog henne i såna. Jag får se det där. Är hon bakom det? Ja, hon drog henne i håret en stund. Nej, jag tror mest bara, jag tror inte hon drog håret. Ser ut sådär. Ja. I den vinkeln. Nej, Marcus, han ska slå Aslani. Nej. Det var det du sa till mig. Nej, jag ska inte ha sagt det. Oh, no! Helvete! Hörna. Inkassa, jaha. Nej. Varför ska jag vara höra? Marcus är en hörna. Nej. Jo. Ser det fan jävla skit. Sverige har många starka huvudspelare. Ja, för det var målet inte alls berättat. Nej. Ja, men det är det verkligen. Där har Sverige ett övertag. Fem mål. Nej, spring bara. Ta mot bollen. Ta det, Esbol! Tar du! Oj! Tog henne någonstans i kläderna, såg det ut som. Jag såg det Marcus som tog henne. Lite snäll kanske, beroende på vad han gjorde. Så. Det såg jag skott igen mot dig. Nej, jag gjorde det! Ja, de får röra mycket värre som helst hur mycket de vill, men... Hur fan ska det? Det är därför killar inte möter tjejer, för killar skulle vara på sig hela tiden. Jag vet! Det är sant! Kom igen! Nej, ingen är där, sådär. Nej. Hon kollar inte. Vi försöker! Nej. Missförstånd från henne. Hon får göra till Aslan.
Fri höger till Marcus. Eller? Nej, jag vill inte bromsa. Fan, det är det värsta man kan göra. Bromsa upp Marcus. Nej, nej! Vajo! Va, det var kul. Ja. Nej! Högt, som tur. Ja. Det är farligt. Jag hade extrem läge där. Hon kunde bara köra vidare och skjuta istället för att skjuta upp på pengar. Men hon var stressig. Ja, det där var ingenting. Hon var snäll mot dig. Du skulle väl ha att inte puffa ner dig. Det var inte de beredda på snabbt, men tyvärr, vaccinet var inte beredda heller. Tyvärr. Nej, det där blir för högt, kanske. Nej! Ingen där. Vad tycker du? Ta det! Ta nu! Nej, hon väntar. Det är bra, men misstag lite grann att vänta. Förväntansfull, ja. Det kan vi vara, Marcus. Inte den förväntansfull. Jävla. Kom igen nu! Den gången, hon är fri! Hon är fri! Åh, vi knuffar lite! Vänta! Ah! Det är det fastnade lite. Snabba. Hon fick en knuff och då blev det är ingen knuff det mer. Så. Men en knuff. Nej, knuff är så. Nej. Att ta varandra så här, det är helt annat femma. Hon knuffar inte så här. Nej, men snälla, men du knuffar mig så mycket. Du vet inte vad knuff är, det måste jag visa. Nej. Jaha, du. Men om jag bedömer lite som knuff, då betyder inte det en knuff, Marcus. Så du måste lära dig. Passar iväg då. Till Marcus där. Nej! Var Sverige tvåa sist i VM? Förra gången så var det. Ja, två eller tre, inte detta. Två, tror jag. Då vill hon... Bra försvar! Bra försvar. Då var det en annan förbundskapten, det var en äldre dam då. Äldre dam? Ja, som för... Jag vet inte vad det heter, Lotta någonting. Det jag tycker är lite tråkigt för förbundskapten är att jag förstår att de behöver byta då så här, men det är lite så här att... Men är de så nära tycker jag att de ska byta. Om de kommer typ inte alls med i semi eller tycker jag väl att då kanske det borde vara dags att byta ut. Ja, men hon ville. Hon ville. Ja, hon ville. Hon ville, och då var, eller det var att hon var till många år. Mm. Och det, jag vet du är jag ingen om det. Jo, du har koll på sånt, Marcus. Så tyst du. Nej. Jo.
målskytten i engelsk seniorfotbollhistoria. Mm, se. Sarina Bergin. Det har också varit en snackis här. Kom igen. Hon är ju en rutinerad spelare för det här laget. Kom igen nu! Laxtenius vid bollen. Amundal hjälper till och det där gör att Laxtenius får ännu mer tid. Nu är det två svenska spelare i straffområdet. Och Nathalie Björk som mottagare. Kom igen nu. Bra. Kör nu. Kom igen nu! Nej, jag hittar aldrig läget till Marcus. Han skjuter iväg bollen någon annanstans. Jag var på innebandy. Aslan, ja. Men det blir deras mål. Pass till publiken. Hörna, är det inkast? Inkast. För skjuter man på blir publiken ingen hörna. Säger vi. Sverige! Ja, har du någonsin målat dig själv svensk flagga? Nej. Tryck på ryggen. Mm. Men Marcus gillar det. Nej. Jo, tryck på ryggen. Intressant hopp. Mitt på händerna och på ryggen. Eller så. Ja. Men ingen var precis där nära målet. Så att, nej. Problemet. Eller om alla var nära målet. Men inte så här jämför det. Kristus. Likast. Jag ställer trippa ner henne. Jag skulle skratta om han håller på att byta om och filmar honom. Vad fan? Vet du, varför ska han byta om? Jag tycker det är värt. Man. Det regnar ju. Tappa bollen i England. Inte bra, men oh! Det där kunde vara farligt om England tog det. Det var ingen som var bra. Det jag menar, det där är farligt. Mm. Lite för svagt försvar från fyra där. Inte bra. Pompa! Skjut iväg den bara. Och spring om du kan, annars får du. Bollen iväg! En själv där, sprang inte med ihop, inte bra. Kom igen, kisse!
Oj, oj. Tills, nej, knuff lite på armbågen, men kunde någonting, ja, var pass, men det kunde vara lite farligt. Oh, nej, skulle veta om hon backar lite. Marcus är en duell, ja. Ah! Är det en duell? Nej. Jo. Kommer att springa mot dig. Nej, men Hemt gör det bra. Kirby kom i en löpning och drar ju bort svenska spelare som gör att Stanway för ett ögonblick känns som att hon får ganska öppen yta. Och det är ju att de drar med sig spelare i löpningen som Kirby tar. Där brukar inga vara bra. De flyttar spelare, de öppnar, skapar hål till varandra. Kanske? Nej. För mycket. Nej, engelsk spelare är väl lite snabbare än Sverige har jag märkt. Så i straffområdet, ja, kan det någonting annat. Får du straffområdet så är det perfekt, men... Oj, studsade bara för problem. Kom igen nu! Nej, nej, nej! Alltid. Alltid varje match. Jo, jag kan göra det till. Tuff, tuff, tuff. Kom hit! Bam, bam! Kom in! Hej du! Sluta knäcka, Elin.
Varför för mer lägen är? Nej. Nej. Då pickar finger mot dig när du stack. Nä? Ja, då pickar finger mot dig när du stack. Jag har ingen styrka, det är Marcus som är styrklös. Svensk boll! Thank you, thank you, thank you! Spring, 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 spring! Fortare! Knuff, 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 knuff. Men rör lite henne nu. I alla fall är henne. Men man, ibland kan man ramla och så ser det som att det är klubb på mig. Se sig inte Marcus, ut med den Marcus, nej Marcus! Vad fan Marcus, vad gör du? Hörna. Ja du, hela hörna. Nej. Nej, lite för hårt. Mm. Eller hur kändes det? Det är bara du som kan bedöma, inte? Nej, jag kan inte bedöma den. Ja, Marcus har fastnat hela tiden på alla. Vadå? Lite dricka. Nej. Åh nej, åh nej, åh nej! Ah. Det brukar vara så. Jag har försökt att
Uh-oh. Lite konstig pasta från England. Oj, det blir... Tjänst mål. Mm. Tillräckligt. Mm. Men det var lite så här, Sverige hållde lite till också från början. Så det beror på vad som på gränsen när man får hålla vann. Ja. Eller håller hon det jag menar. Nej, sen... Alltså hon släppte hennes grupp. Men, ja. Hon kör lite mer så tryck på foten sen. Där. Ja, jo. Och det är lite mer... Hon blev lite sur för att svenska hållde henne i fan. Jag syns att hon ska släppa det efteråt, men... Inte bra. Ta bollen! Ta bollen! Nej, tyvärr är det deras. Han. Vad är han? Sveriges lagkapten i herrlandslaget. Ja. Viktor Nilsson Lindelöf. Ja, det hade jag inte kollat. Jag tror det var Janne Andersson du pratade om, men nej. Han är förbundskapten. Det här är lagkapten. Nej, förbundskapten är viktigast. Är lagkapten. Är det bra med det då? Mm. Nej, det är inte bra med Theo. Jo. Så tyst nu. No! Det är fan, helvete. Jag såg inte exakt. Nej, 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 nej! För Judy! Fan. Ditt fel, Marcus. Ditt fel, Marcus. Ditt fel, Marcus. Nej. Är det offside då? Nej. Nej. Det är inget bra. Inget bra. Inte bra. Eller, ja, du håller med till. Det är fan det värsta jag har sett. Det var lite fick tillbaka för det där fallet. Och sen... Där och sen kom han och hon. Och då var det... Var det en bakom där du på det ut? Ja, och då var det passade och då var det... Släppte henne. Och då kunde inte... Hon hade den, men... Oops! Nej. Ja, Sverige förlorar, Marcus. Hej då! Nej. Säger vi. Det är mycket kvar. Men man säger så, men sen blir det aldrig då. Och för lite tid. Sparka ut händer och få sparka ut bollen själv. Det var inget sånt där i för tusen. Ja. Ja. Det var passade den. Deras mål tyvärr. Gracias.
Mm, bra pass där. Men de blockerar för mycket. Nej, ingen där sånt. Nej. Ingen vill bara oroa sig för att försvara sig de sista minuterna innan det är över. Så då behöver inte ta i så mycket. Det är som är lätt när man får första målet. Vinna boll där? Nej. För mycket misstag Sverige fan. Vet ni trött med fan, jag har ingen sån där misstag. För mycket. Det är bara att vi kallar det för slut. Så är det bra. Man gör inte så där i slutet. Passa fel och då kommer hon ta det. Ser mörkt ut. Tack mycket. Du. Du bara får slå ner, det behöver du. Jo, tyvärr. Nej, inte igen. Yay! Vad händer om publiken får bollen på den? Bara, tack så mycket! Jag vet inte. Jag vet inte om de får kasta ner, men jag tror inte de tänker så mycket på det. De har extra bollen där nere. Mm. Då får ju publiken bolla. Ja. Signer. Får jag signer? Jag tog ju den bollen. Jag vet inte hur... Det skulle vara skönt om de fick den. De är inte dyra. Kostar bara 2 miljoner per boll. Nej. Det är ett huslapp åtminstone. Men de bara de inte köpa. Eller? Nej, tror inte det. Såna officiella bollar får man inte sälja vid just. Nej, jag vet inte. Jag vet inte hur länge det kommer bli förlängd, men jag tror nästan bara 2 minuter. Ja. Det var inte så mycket skador eller så, det var inte så mycket vänta. Nej, 1-2 minuter. Mm. Inte mer tror jag inte. Det var typ lite ju. Mm. Jag tror på dig. Det var typ samma. Nej. Jo. Tyst nu, som det är. Bra, kom in med den där. Nej, det där är fortfarande för högt hela tiden i Sverige. Stressa på bara i sista minuten, fan. Det är det ni får göra. Annars har ingen chans att skjuta mål. Stressa ut dem bara mer. Okej, bara dem. Inte bara ha Black Stenius bara ensam fram bara. Tyvärr så blir det mål! Lalala. Ja, hon rör det sist. Mm. Ännu mer Sverige. Noggranna stänga centralt, hålla en
tillbaka om det är bra, det behöver man inte fan oss jäkla. Nej, för... Nej. På, stress upp dem. Visst har England, jag vet att de... Stoppar dig tyvärr. Det blev något strul med första halvlek, så ni får se andra halvlek. Ja, strul att Sverige förlorar, ja. Så den ligger under med 1-0. Så håll tummarna att de vänder på det här nu. Ja, 45-05 har fallet gått. Ja. Så vi får se här. Ja. Fan, antingen Sverige leder dåligt. Eller dåligt. Leder inte. Halvtid. Ligger kvar. Så nej, det är inte halvtid. Mycket som kan hända. Tusen kan hända? Mycket som kan hända, så. Jaha, okej. Okay. Jag ska se på YouTube då. Glas nu. Den är glas, okej. Okay. Bollen är långt borta på högersidan, inte så vanligt. Enkvistet också, andra sidan. Svenska högerback. Eriksson. Vi ser för säkerhets skull. Så fort om den dyker upp så där, jag måste jag... Oh! Du skulle ha någonting. Ja. Så får du göra det här som jag har macken som jag inte kan hoppa över. Nej. Bra, bra. 46, 08. Jaha. Nu har Sverige bytt sida, som alltid. Ja. De byter alltid sidor, faktiskt. Ja. Eller? Kom igen nu. Nej, hej du, snusk. Nej, men inte. Du säger, kom igen. Kom igen, Nusa. Ja, det är snusk. Nej. Uh-oh. Nej, slarv. Nej, det ser väldigt mörkt ut, Marcus. Får vi inte ramla i en semifinal? Jo! Nej. Jo. Alltid. Du ser där, hur fan det där kunde vara så bra, det är jättefarligt. Det kunde ha gjort 2-0. Jag hör den nu, 1-0. Ja. Just nu är det väldigt nere. NU! Arras! Det är det, Marcus, det är väldigt nere, fan. Sverige! Väldigt sådär, Sverige, just nu. Nu skyller vi allt på Marcus bara. Nej, du! Jaha, du. Nej. Alltid du. Nej.
Jag tror bara på det målet så tror jag att Sverige förlorar, tyvärr. Mycket som kan hända i början. Första av andra halvlek som just kan hända. Jo, jo, men det är bara just... Jag tror att det är bäst att med ett byte. Så ja. Ingen var beredd på det. Nej. Och ingen tog henne heller, så ingen hade koll på henne. Nej. Det var två spelare framför henne och ingen blockerade henne eller så. Så det är väldigt... Är det offside? Ja, vi gärna vill kolla på det. Är det offside eller inte fan? Off, hoppas det är offside, annars jäkla. Sverige har fått mycket offside, så det är styr för mycket offside. Sen om det godkänner, tycker jag synd oss. Nu har du hållit med. Jädra skit. Det ser inte bra ut. Ja, men, så du var offside. Nej, det var det inte. 2-0 England alltså. Ja, 2-0 till England. Nej. Ja, då är det inte offside. Nej. Tyvärr. Hej då Marcus, jag går hem nu. Nej. Har du gått? Ja, de förlorar. Nej. Ja, det ser väldigt mörkt ut. Det är såna här enkla friläge misstag i Sverige faktiskt. Mm. Men de gör sitt bästa som de kan göra så. Hoppas man kommer tillbaka bara. Mm. För att, hoppas Karolin Seger hoppar in. För just nu kan jag hoppas bara få två lika. För att om de leder med ett så är det väldigt tajt. För de hittar en liten svag punkt där, som inte ser bra ut. Mm. Det får teamledare och förbundskapten fan komma lite mer. Handen. Ja, inte vad vi behöver just nu. Så det var bättre än offside därför. Men tydligen. Eftersom de är bort. Det är ett misstag. Skjut iväg. Offside, ja. Om man har offside så blir det offside. Mm. Så, byte. Dubbelbyte. Karolin Seger hoppar in. Ja, det kan jag se fan. Av Angedal eller? Ja. Så ja. Det tycker jag... Av Seger, ja. Eller en ja, och så är Sofia Jakobsson. Mm, det låter rimligt. Och. För jag tror många hade lite tveksam med att Jakobsson skulle vara från början, men han... Enligt dem. Mm. Men förbundskaptenen och lagkaptenen ville ha sådär sånt. Ja. Ja, nu måste de vända på det, annars blir det kört. Ja. Så också, jag saknar henne, vad fan heter hon? Hon är korthårig blond. Jag vet inte. Hundqvist eller någonting. Jo, Hundqvist eller. Hundqvist eller vad? För hon är riktigt bra, bara snabb och... Kom igen! Nej, för helvete! Nej, jag får inte spära mig också. Det här fast det var jag. Ja, man bara är nu väge där. Och det är så Sverige måste också göra. Man var lite ur väge när de får läge. Inte stå där framför. Vilket har varit nu de när de har gjort mål. Ah. Det var ingen som rörde helt enkelt. Inte vad jag såg för. Eller?
Nej, men... Nej, Marcus kan avgöra. Ja, men det är bara du. Onside. Ja, det ser du Marcus. Så det är inte offside. Snälla. Åh nej. Blir det här slutet för att stå i väg, Marcus? Nej, jag tror inte. Vi får se, för att du tävlar tyvärr ingen broms, tyvärr. Det är som en nackdel, tycker jag. Nej. Är det? Nej, det är ingen broms. Det är för vad du sa. Du sa att det finns ingen bromsmatch. Men hur vet vi att det kommer... De kör bara final. Men bromsmatchen och final körs måste jag samma. Det ut. Ja, bytte... Ja, redan på en gång. Ja. John Andersson, han hoppar in. Ja, om det behövs lite nya fotfötter. Nej. Börjar lite, bli lite för underläge så att... Fattas bara Hundqvist tycker jag. Men har ni inte. Jag vet inte. Så vill inte hon har ett covid, jag tror inte. Hon är inte skadad heller. Hundqvist. Från Nettersonen. För att få vara en drömteam, om man säger så. Nej, Hurtig så var det. Nu är nära. Hurtig. Han var på rätt med H. Hurtig. Hon vill inte skada, hej då. Nej, jag vet inte. Men hon skulle jag vilja ha för att få det lite så här drömteamet där. Ja. Sen vem ska byta så vet jag inte. Kom igen! Ja. Men jag förmodar att hon är typ det som... Ah, alltså jävla skit. Nära. Lite snett bara. Lite mer, ja. För Marcus touch. Hon byter mot henne. White tror jag hon är. Ja, White. Mm. Så de kan byta bara de stora. White är en stor spelare också, så att ja. De är inte oroliga för Sverige. Så att, de tar en liten first seger. Det är extremt farligt där, fy fan. Mm. Fan, bra att hon blockade henne precis bara, men fy fan, det var väldigt farligt när jag lämnade där, va? Problemet. Ja, det menar, hon hade jättebra friläge och ingen blocking där. Fan, mer fan trångt! Inte bakom dem, men framför dem, så det är lite för mycket sånt. Mm. Som jag ser just nu. Fan, mer kamp. Mer kamp.
halvung. Så ut som du var engelsk på, jeg tror. Hva skal jeg skjøte i vegen nå? I Markus huvud, altså. Nei. Jo. Glasen upp. För stora misstag. Tyvärr. Ja, sen spott. Jag... Ta-da! Blockerar sig rätt bra så att... Ah. Kunde vara snyggt men... Spring, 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 spring! Ta bara, ta den! Kör, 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 kör! Nej, tappa bollen. Mm. På henne, på henne, på henne, på henne! På henne! Spring, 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 spring! Mm. Nej. På henne! Mer tryck. Mer tryck! Om det är strafflinje, okej, var lite lugn. Sådär. Oj, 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 oj. Jag är inte heller så god. Som ska göra roligt. Ja. Alla spelare har typ en sån här liten elektrisk på kroppen, så varje gång du nuddar på dem så får du stöt. Bara, det blir så att man aldrig vågar röra på varandra. Det är bättre. Fokus på bollen, inte på varandras kroppar. Bra, bra Slani. Nej, det blir ju... Från hörna kanske? Ja. Okej, jag slår nu. Du är den som styr upp laget, alltså att... Fy fan. Styr i hörnet då? Det blir förlängbar för att Sverige ska kunna förlänga sig. Mm. För att det går inte att vinna med de 3-2 här, tror jag inte. På 20 minuter eller mindre. För det går inte. Speciellt när det är så här jämt.
Ja, bra, ta emot det. Åh, oh, bra, bra, bra! Ah! Hängde inte med vad Asling Aslani ville hon skulle göra. Och där blir svensk boll, bra. Svensk boll i Marcus Hall. Ja. Ja, svensk boll igen. Mm. Aslani är bra, hon kan verkligen komma förbi spelare. Nu blir det våren igen. Ställer jag av. Jonna Andersson. Hon ska ta den istället för. Nu är det bra att slå ner lite där i mitten också. Han är en mittenfältare. Nej. Nej, för helvete! Kom igen. Ta den, nej, tyvärr. Hon rörde bollen fall, så det är svensk boll. Det var för svagt bara. Det var för svagt. Det var för svagt skjut. Skjut på bollen, sparkning. För det var på knäna där och det var, sen var inte det hon ville. Nej. Och därför. Ja, det är en riktigt bra räddning av Örf. Ah, för helvete! IKEA, såklart! Alltid sponsrat. Är Jonna igen? Troligtvis, ja. Nej, jag ser ingen... Lasse. Aslan eller? Du som? Jag ser ingen Aslan eller? Nej, jag tror hon vid mållinjen. Jag såg att hon var ljushård. Ja. Men... Ja, det är hon. Hon står där. Ja, hon kan stå där, okej. Okay. Lite för lågt. Så då kunde jag... Så det... Kunde England bara klippa till den, men tyvärr. Ni har chanser i ett mål här, så om ni förlorar det här så är det mindre chanser. Tyvärr. Tyvärr. Tillbaka bollen. In i där. Tyvärr. Målvakten var beredd. Om det är någonting att jag förstår, varför måste hon ligga sig ner? Jag får inte säga att man har bollen. Du får inte röra bollen efter hon ligger sig ner. Jag vet inte. För så fort hon står upp, då får man tekniskt inte så här röra henne. Nej. Hon behöver inte ligga sig ner. Jag vet inte. Vet du? För alla gör så hela tiden. Inte alla. Jo, nästan alla. Varje gång de har bollen så här nära ögat så tar de stopp. Och sen ligger de sig ner bara. Nej, Nej. Nej! Ser du det? Hon hade en extrem läge där, men hon kunde... Mark. Det här är Marcus, som jag sa tidigare. Knackar ni in i bollen, för det här är lite skämsligt.
Hon knackar in bollen fan, och hon hade bra läget i början där, men det som var tur så kunde hon inte fick in den, men sen knack och knack. Med... Tyvärr. Så där tog det, så bara knack, klack, klipp! Bara klipp! Se vad som hände mest. Det var inte Linda berätt. För det är inte bara någon gör sådär. Och det där är lite så här att man... Ja, faktiskt, för att det där är en sån här liten enkel... Så att hon visste själv att det är. Jag har inte Sverige koll. Nej. Det är slutet. Det är lite för nedring tyvärr. Mm. Tyvärr. Ja, det är ingen chans nu egentligen. Det är ingen chans, det är 11 minuter typ. Så att ta 3-0 och 3-3 där. Så vill du inte ha tur att du får någonting sånt, ja, men det är fan omöjligt. Mm. Skillnad med om kan fortfarande hända. Ja, jo, men det är fort. Det skillnad om det är början av det. Vi hade ungefär 20 minuter vid herrarna. Och fyra låg under med 4-0. Jo, det vet jag om alltså, men den är bara en gång så här. Det är ingenting som man förväntar sig nu. Nej, men det, allt kan hända. Jo, ja. Så att det... Jag ser bara, jag tror bara på det så fort jag ser det. Inte just när man bara säger att det kan hända. Mm. För just nu är Sveriges stora misstag. Så jag tror inte bra. För sånt kunde du inte se på den herrarnas match. Som jag förstod. För 3-0, det är för mycket. På semifinal, fan, det är för mycket. Det är som att Sverige kom in tyvärr för kämpigt. Mm. Så är England ett bra lag? Jo, det är de ja. Men de ville ju möta England hellre, eller ja, tixet. Hellre än Frankrike. Mm. Så att... Då får man tyvärr ta tungan i det man vill. Pop. Sådär. Är det 90 eller 80 jag kom på? 90. 90, så är det. Oroa sig så mycket egentligen. Bara oroa sig när Sverige är ett mål, då behöver oroa sig. Men den är noll. Det är en liten... Bara sannolikt inte. Fyran där borde haft, inte stanna, bara ta det, för de kommer inte låta er stå stilla, bara ta det. Plus, till skillnad från den som du pratade om här, så var det mest att de hade 0-0 och noll i sin... Gult kort, tyvärr. Från Björn.
Jag fick en varning från början av första halvlek, men... Ja, med sen tagen, men ändå... Sen jag vet inte hur mycket tryck det var, så att... Det var som en liten fällning i benet också. Ja, det var... ska man också. Såg inte det där? Mm. Egna hem land ju så att skjut iväg. Man kan bara ta det lugnt. Det är bra hört i hoppa in för det jag ville. Byt in förmodligen Björn så att inte hon får gult kort igen. Det behövs nu fan. Vi skulle starta andra halvleken med Hurtig och alla andra så att speciellt när vi ligger såhär lika mycket under. Till och med redan vid två. Så jag vet inte hur man måste ha, att man kan inte byta... Man måste vänta några minuter innan man kommer byta nästa gång. Jag vet inte om hur det här regeln funkar. Det vet jag inte, jag tror det är så. Ungefär sånt. Baxenius. Baxenius, ja. Han hade sina chanser där. Men det låter rimligt så. Sembrant, hon som gjorde mål förra matchen. Eller nå. Okej, jag vill inte ta ut Björn. Okej, okay, det är lite så. Eller fast om ska få spränga dem, men... tänkte så att... Just nu är det väldigt sorgligt. Och sorgligt nog. Men vad? Det är det väldigt sorgligt. Se, sorgligt. Tror du att Sverige kommer tillbaka? Allt kan hända. Jag tror inte det faktiskt. Nej, men man måste tro ändå. Även om man inte tror. Jo, men i den här situationen så tror jag inte heller att de gjorde så här på andra halvleken. För då tillät de inte att de gjorde något mål på andra halvleken. Jo. För då här. Nej, inte så här när det är 15-10 minuter kvar. För då är det över, precis. Precis när det är 4-0 nu. Har du 1-0 då? Ser du, hon lämnade henne fan i, inte i fred, men typ att inte hade alls någon backhåll. Nej. Det här är en förnedring för svensk lag faktiskt. För att de aldrig, jag tror inte någon, hela VM har aldrig blivit slagen på 4-0. Början av, inte såhär semi-kvarts för någon. Nej, det är med. För semi-kvarts kan jag tänka mig, men semi-kvarts för någon, det tycker jag är lite långt för att... Det här poängen du är sen med, du ska ha jämnt mellan de här lagen, inte för att bli nedtryckt på så många poäng. För då kunde du lika gärna gått ner, inte varit med i semi, typ. Blir ju så. Ja. Då, om du kan vara England så är det lika gärna du inte med då. Det är ett bra lag också. Men det är som sagt, om Sverige har varit 2 eller 3 så ska det här egentligen inte vara så att de förlorar mot 4-0, för det är oacceptabelt. Så att, ja. Tyvärr. Sveriges flagga nere. No. I det här tillfället.
4-0, nej. Sista målet var inte bästa. Nej. Kan du ändå komma tre? Ja, fast nu räknas inte tre. På grund... Nej, jag tror inte det. Eftersom att det finns ingen bronsmatch, då räknar man. De sa något om tre, eller? Jag är också på sämne, jag vet inte. Inte vad jag har sett. Om den bromsmatch skulle vara bra, för det är det jag vill gärna att de ska göra, men det finns ingenting som bekräftar att det finns en bromsmatch. Nej, det står här. Det blir tyvärr ingen bromsmatch i EM. Det är alltså VM som man får göra bromsmatcher, inte EM. Det visste jag inte. Jag tror det gäller på alla, men tydligen bara VM får du göra bromsmatcher, men inte EM, bara VM. Ja, det stod ju... Napp. Ganska bra lägen annars. Mm. Helvete! Det är lite sådär, men det har alltid varit så. Men de delas i bromspengar, va? Va? De delas i bromspoäng. Ja. Men det här tror jag nästan är det lugnaste från England att köra match. För jag tror att andra deras matcher på England har aldrig vunnit så här stort. Det var... När jag kollar på tabellen så verkar det vara så. Så Sverige har varit liten... För de är en liten sån här dans. Enkel dans. På ett sätt. Jag tänker på en klack. Jag tänker på en frihet och sen två inne. Ja, men det är den där stressen som när man ligger under och då matar en mata. Det är då de misstagen kommer. Ja, och de vill man... Det första målet är det som... Sen kommer två andra då blir... Ja. 10 minuter, ja. 4 mål på 10 minuter. Det är omöjligt. Det är omöjligt. Det är väldigt omöjligt, såvida du inte har tur att de bara stannar. Det är kan vara bort. Men det kommer stanna kort tid. Ja, men det tror jag inte England kommer låta. Nej, men det... Väldigt sorgligt. Det är väl om du får mot 1-0, då kanske det låter lite mer så, men 4-0, fy fan, det är för mycket. Ja. Har de 6-0, då kommer det verkligen så bara... Hej då, Marcus! Det är för mycket. Oj. Men om England vinner så är det bra för dem att de vann på sin egen hemstad. Så att, eller hemstad ska jag säga, men hemland. Det man vill alltid när man ska arrangera egen fotboll. Fotboll över ansiktet. Aj. Kutush! Åtminstone var det på bollen, inte på spelarens sko, för då skulle du fått jädra. Gulkort eller... Det finns ingen utvisning direkt på en gång. Du har inte haft någon gulkort. Så du kan få rätt och bara gå ut på en gång. Oavsett om du inte haft någon gulkort. Ja. Du måste få gulkort för att få rätt kort. Få gula kort är inte rätt. Ja, men det menar jag alltså. Du kan inte få rätt på en gång utan att... Jo, det kan jag få. Ja. Riktigt fyllt. Ja, okej. Okay, ja. Sko på huvudet är riktigt fyllt. Ja, det. Klacket och sen den där som tyvärr... Lindahl inte kunde fick ta på den. Nej. Hon var beredd på det, men hon fick inte grepp. Nej. Ja, just nu kan han bara byta så att de andra kan komma lite i form. Så att de behöver inte oroa sig att Sverige kan leda dem plötsligt nu. Det är säkert. Vi
Lite byte här och där. Oj, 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 oj. Bra pass där, men tyvärr England, de är... Det kan man kalla för en liten halvklack. En väldigt sorglig match. Om du får 10 minuters övertid så skulle det vara någonting. Tyvärr blockerad från England, det är för mycket. Nej. Ja, de var mycket bättre försvar. Inte låta någon vara ensam fritt, och det har Sverige gjort. Där kommer de att visste exakt vad Sverige skulle göra. Så att... så det är ingen så här chans då. Lite. Mm. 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 Inte 5 minuter. Jo, vet du aldrig. Det vet man aldrig. Som man säger. Varenda minut räknas. Får du bara en enkel och sen straff och sen en enkel och sen straff. Thank you.
mycket rotation och man har ju fått slita hela tiden egentligen för att ta sig vidare och inte samma den här flyt och glimrande som vi såg under året. Nej. Ja, 6-0, men när jag sa så kommer jag verkligen stå där och skratta. Nästan, för då tror jag nästan att det är deras största poängmässigt på alla matcher. Mm, nej. För det är för mycket. Om det skulle vara så. Jag tror nästan att de kan göra så. Just nu kan de bara latcha runt och fint och hålla bollen och leka lite på den. Så att det är en garanterad i final så det spänger upp. Från 1-0 till 3-0 till andra halvleken, vilket är för mycket på en andra halvleken. Hellre du gör det i början av halvleken 3-0 eller så här, än att du gör första än den andra. Den andra, där kommer du inte komma tillbaka då, om du fortsätter sådär bara. Jag tror nästan vart enda 10 minuter som har gjort mål, jo. Nästan. Får man beräkna? Så man säger, förstör åtminstone nollan, annars är det... Så inte blir den övertid. Nej, varför ska man ha övertid för? Låt dem leka lite mer, Marcus. Typ sådär. Jag tror inte att det är någon övertid. Men... Nej, jag skulle inte gjort det om man ledde så här stort bara. Sen om man gör mål här skulle vara... Det är väl de kunde ha gjort. De kunde ha gjort så mycket. 3-4. Ja, det är inte vad. 3 minuter. Ja. 3 minuter, Marcus. Då kan jag 4 mål på 3. Nej. Skulle jag verkligen vara imponerad om jag kunde göra det. Mm. Då är det rekord jag bara här när gjorde. Sorgligt. Väldigt sorgligt, men åtminstone tjejerna kom ännu bättre än vad här gjorde på VM och så. Ja. De kom inte alls in. Men det var så, som de sa, de är mycket skadade och mycket så att de, ja, men... ett, väldigt om OS och det där, det mycket som sånt. Så vi har ju fått slita mycket i de här. Jo, tänk sig att alla lag haft så mycket skador och så här, så att... Ja, men det sen, där sen, som sen, de sa. Sen nu sen när det gäller så här skador och ursäkter så det utifrån, får man ta det som man, det är det man beskrev kontraktet på. Det är inte så att du kan skylla på beskadning så att... Nej, men det är så det funkar i fotboll. Ja, men det var... Full styrka eller full inte styrka, det är därför man ska alltid ha plan B. Men det är full styrka på det på grund av skador, då har man alltid en plan B när man kommer där. Och då ska det vara typ i den nivån också, kvar. Ja, så kan ingen, sen ingen kan slå såklart från spelare till spelare, men man ska alltid ha en... Ja, men man kan säga så också att man... Eller att det är många spelare som är bra som är skadade och inte... Ja, jag vet inte vilka spelare som är inte med i EM som är skadade och som du... Caroline Seger var ju skadad i början av matcherna. Hon är fortfarande lite skadad, men hon spelar nu. Mm. Hon är inte fullt... Nej, men... Många andra hon också. Är inte den som gör allt mål. Eller hon som ju inte kommer ut. För nej, man måste ha någon som måste ta igång spelet. Nej, precis. Och nu släpper de för mycket bollar från. Låt dem... Låt dem inte lida mer. Just nu leker de bara mest. Det är rekord för Sverige. Ja. Det är rekord för Sverige, 4-0. I alla fall den här turneringen. Mm. De har inte förlorat 4-0, men de har inte gjort hela den här EM.
Det måste vara precis på en semifinal. Det är... Skjut iväg bollen. Ta bollen. Skjut iväg den. Och nu är det över. Tyvärr. Så att... Sen förstår jag om tjejerna blir väldigt gråter och sorgsliga. För att det här är ju tyvärr sorgsliga. Mm. För det, oavsett vad man tycker eller tänker, det är oacceptabelt för att göra något mot England. Så att, de är ett bra spelarlag, men det är också Sverige. Sverige har varit tvåa så här, och trea så här, så att det ska ju, men det ska ju ändå. Det skiljer väl om du kom precis, att du aldrig varit i CV, då kan jag acceptera att du kan förlora så mycket, men ja. På länge. Så. Men tvåa och trea sen kom... Jo, men tvåa och trea ska man, om man är tvåa och trea förväntar jag mig inte att man ska förlora med 4-0. Nej. Det förväntar jag inte. Så är du inte kom, att du aldrig varit i CV på länge, då fattar jag. För då har du aldrig haft det här trycket. Mm. Och då blir du ovan med det. Men de är finalen i England! Joho! Hemlaget! Och Sverige... Jag säger tyvärr Sverige, men ja. De är tyvärr kör ingen mer match. Det är så det funkar. Mm. Men alla de som förlorar sin för att få bronspengar fan. Istället för att köra en bronsmatch, vilket jag tycker är lite blå. Ja. Mm. Ja, Marcus. Surt. Surt, sorgligt. Eller hur, Pippi? Sorgligt, sorgligt. Väldigt sorgligt. 4-0, det är... Jag vet inte hur ofta det blir så där i 4-0. Alltså man får runa 4-0, va? Nej, det händer. Inte vad jag har sett på länge, va? Nej, men det händer. Så att... Men England, som sagt, är mycket bra spelare i slutändan såklart. Och sen att vara... Spelare? Ditt lag? Ja, men lag, men de har bra spelare, så här. Ja, det tror jag. Så att nej, men de bygger bättre försvar. Sverige gjorde för mycket så här, misstag på att inte ha koll på sin spelare där man ska. För att det var mycket så här, de släppte spelare precis där bara överallt. Sen var det såklart en klack, vilket man inte hänger med. Och en som målvakten tyvärr inte kunde få grepp på. Nej. Och de tyvärr blev ingenting, så att... I slutändan så är det slut för Sverige, ja, Marcus. Tycker du om matchen? Ja, det året. Ja, det blir ingen VM i år. Nej, sen vill de sa att det var någon turnering 2023. Jo, de har alltid fotboll varje år nästan. Mm. För tjejerna och killarna, de måste ha någon, måste få inkomst i det. Om det här var typ i OVM eller EM nästa år. Jo, har ju varannat VM och EM. Ja, men jag vet, men det menar att de varierar. Det är inte så att ett år blir ingen fotboll alls, typ så. Nej. Det går inte. För då får de inga pengar. De som är förbund, för de som har föreningen, så här, de får inte pengar då. Och det är dåligt för dem att inte vara med på en fotbollsmatch på ett helt år. Mm. Till exempel att det aldrig blir en fotbollsmatch. Det kommer aldrig försvinna. Mm. Alltså, det kommer alltid vara fotboll varje år hela tiden. Så att. Mm. Det är så att något år då bara, nej, vi tar ett helt år paus. Det går inte. Nej. De pengarna försvinner. Och de måste tjäna pengar. Så att, det har ju ingen förening så, att man tar lugnt på ett år då. Men fy fan. Väldigt stor sorgligt. Men, jag säger bara att... Att de kämpar hela vägen till semifinalen, vilket är bra. Bara synd att de ville hellre möta England än... Jag tror att... Eller jag kommer inte ihåg vilka lag England mötte först. Efter... England mötte... Var det... Nej. Var det i snack... Innan de kom till semifinalen alltså. Kanske för dem? Ja. England mötte... England mot Spanien. Alltså, ja, så visst så. För de vill, för jag tror Sverige vill hellre möta England än Spanien, tror jag de sa någonting sånt. Ja, de sa, så jag vet inte om de sa att det skulle, om det var för spännande match eller hur. Ja, det är vi har ingen aning om. Ja, precis. Nej, men det här var ju också en plan att visst om vi skulle ha, för de skulle möta oavsett Spanien eller England, för de ville inte möta som sagt Tyskland eller Frankrike var det så. Nej, de trodde att det var. Sen vet man aldrig, Sverige kanske skulle ha mer chans mot Frankrike. Än vad Nederländerna. Jag vet inte. Så att det kunde ha varit så, men
beror på vad man vill så här. Mm. Men oavsett vad, det här valet, ja, de var i alla fall topp på deras grupp, men de förlorade stort i semi. Man brukar säga att man går uppåt och sen går man neråt. Extremt alltså. Så att, ja, vad tycker du om matchen, Marcus? Jag tyckte det var lite, tyvärr, en väldigt sorglig match sett på länge, vad ska jag säga, eller? Mm. För att 4-0 är för mycket. Ja. På en semi, ja. Så att, ja, vad säger du, Marcus? Du är fotbollfan. Det var mycket... Mycket att de i ena hörnet och de inte lägger sig i, vet du, som att det delar upp sig textspelare och sen fokus där. Och sen, som de sa, det första målet, de andra, det var inre stress som det var, tyckte jag. Sen då var de stressade och låg under och som är i sådana viktiga matcher då stressade och misstag och då. No. I alla fall 1-0, 2-0 och sen de andra två målen då är med rena misstag bara, inre stress. Som exempel där, de där två hade ju fan ingen att täcka. Det är det som är problemet. Och bara stå, det är alldeles för fest. Det är för mycket stående på så här, det är ingen täckning. Titta på det där, 23, hon hade ingen som man kunde ha koll på. Nej, och bara... Och sen kunde hon bara klick! Lite förnedring, lite såhär, ja, det är då... Vad säger, ni täckte inte mig, jag får en liten klack. Bonk! Och då ser man ju hur Eriksson där, eller vem som skrek där, och hon blir väldigt irriterad. Och sen såklart för... Lina. Och två spelare på en person där kan... Och sen... Ja, och det där var ju såklart tyvärr målvaktens... Ja... Men fel... Det där 3-0 målet, det var... Första målet kan jag acceptera, men de tre här tycker jag... De andra två sista tycker jag... Ja... Det var... Men här var det ingen som täckte. Björn gick förbi där nästan henne och inte hade orken att springa förbi henne, så det... Och sen Lindahl kämpade målet och försökte. Hon kan inte göra det själv. Nej, hon kan inte göra så mycket sånt. Men hon var helt själv där, och det var någonting som England inte gjorde. Att de, till var mycket, de var mer såhär mer... Mer i backlinjen. Ja, precis. Och de var mer såhär täckte spel hela tiden. Det var ingen som var fri för svensk lag. Och det ser man i skillnaden. Där, Sverige orkar inte. I slutändan, vad tror jag. No. Eller så hade de inte koll på spelet. Det kan vara både orka eller inte, har inte koll. No. Men de faktorerna, de misstagarna är det man får ta med sig till nästa år. Nästa år. Nej, nästa år. Det är 2022 nu. Och de kör 2023, det är nästa år. Varför är EM 20... Du sa ju de varierar, inte så EM nästa år till nästa. Men det var de som sa, jag vet inte. Det var de som sa. Eller det kan bero på nu jag tänker efter pandemin så här som flyttar över, men vi kan ta fotbolls-EM igen i nästa år. Om det är VM fattar jag, men om det är... Vänta, jag ska kolla... Nej, det är 2024, Marcus, din lilla... nej, det är heller då. De har ju OS också. Jo, damer, fotbolls-VM. VM 2023. Damer. Ja, VM, inte EM. VM. Ja, VM, ja, inte EM. Nej. Ja, och jag pratar om EM så här, att de får vänta till nästa år med EM. Ja. Ja. Och då, jag sa att... Och du sa bara, nej, nästa år. Ja, det är fotboll. Ja, men nu påpekar jag EM. För att för EM kommer man inte ha nästa år. Nej, men det... Och världsmästerskapet, den är mer tuffare än EM. Mm. För du möter mer lag. Så att, ja, det är inte så här att... Du kan komma i samma grupp som någon annan och sen komma... Ja, självklart! Men herrarnas VM, då var det två från Europa-lag som kom till finalen. Mm. Vet du vilka? 18. Danmark. Nej. Jag tror att det var Kroatien och... Frankrike? Kanske? Ja, i alla fall... Vad är det dina slutord när du hade sånt? Nä? Vad är det dina slutord när du hade sånt? Men sånt. Ja. Sånligt. Och ja, vi tackar för oss på lilla Sveriges äventyr i fotbollen. Så att tyvärr ingen mer fotboll för i år. Varken damer eller herrar, för det är slut på våren. Men det är ju fortfarande kvalet.
från herrarna. Sätt under två stycken kvar. Kval till EM, men inte till VM. För nej, det var väl för VM. De kom inte in i VM nu alls. Det var, nej, det är EM, det var nationellt lig. Ja, okay. Jag har ingen koll på det, men i alla fall, vi ses till nästa gång i fotboll. Woho! September! Nej. Visst inget september? Mm. Nej. Ja!